Välkommen till Sammys Barbershop i Solna. Du hittar oss på Ankdamsgatan 33. Sedan 14 år har vår salong erbjudit sköna tjänster till män som vill ha det lilla extra när det gäller såväl hår som skägg. Vi erbjuder även barnklippning, säljer produkter från Gentlemen of Sweden och ger dig goda råd om hur du bäst underhåller din frisyr och ditt skägg mellan dina besök hos oss. Varmt välkommen till Sammys Barbershop för en stunds avkoppling, professionell omsorg och en god kopp kaffe.